Ja, det är en blå allians. Det är en blå allians. Jag menar blå. Ja, det är en blå allians. Hej. Haha. En förstahundsväljare. Men du, det luktar sosse om grabben. Stick iväg. Boy, vad har med kommunister att göra? Och du tror förstås att du kan demonstrera bort alla problem. Vi kastar faktiskt sten. Men du, man måste ju kunna diskutera den här saken på ett proffsigt sätt. Socialister använder våld och demonstrerar. Dessa rödingar. Låt oss argumentera om den här saken på ditt sätt då. Så får vi se hur det går. Hör lite argumentationer nu då. Övertyga mig. Vänstern. Fitta. Blå. Blå. Åh nej, det låter som någon håller på att hoppa upp till alliansen. Vänsterblocket. Alliansen. Kom igen nu då, argumentera din sak. Blå. Haha, jag tror du håller på att bli övertygad. Nej, inte borgarballo. Du håller på att bli övertygad, blå kapitalist, borgarbjörn. Fan visste jag skulle kunna omvända dig. Vad heter du egentligen? Bogli. Vad ska mig till SSU med en gång? SSU? Har du fått spader? Då blir jag ju sossi. Men Baloo, jag tyckte din arbetspolitik var bra. Såklart du ska bli blå. Så, och hur tror du jag ska kunna leva med A-kassa då? Leva med A-kassa? Vad menar du med leva med A-kassa? I min regering får han i alla fall ett jobb. Glöm du inte bort att nämna karensdagarna också. Här grabben alltså. Spana in borgaren här. Är du inte nöjd som livet är, så finns den blåa högen här. Glöm bort allt vad offentlig sektor är. Var glad och nöjd, för vet du vad, en sosse gör ju ingen glad. Var nöjd med Fredrik Reinfeldt som han är. Han må vara skallig, men i alla fall inte fet. Och som ni vet, en stor förmögenhet. Jag hatar socialister och deras tron, för företagspolitik är min passion. Och vill du ha pengar av pluskan full, så ta från dem under sten och mull och kanske pissa på dem. Gör det rika, rikare! Haha, det är världens bästa politik. Klirra dödsskönt i kassan. Mångli för fan, skärp dig! Var nöjd med allting som vi blåa gör för er. Men när allt livet gör. Kolla på mig, jag gör en Persson efter valet.